Vänta. Jaha, jag väntar. Ska vi inte först säga så här, vi var ju rätt dåliga sist på att be folk gå in och följa, ja, just det, prenumerera, det var vi. Likea, ja, och allt det här. Mm. Vi är ju som sagt nya fortfarande. Ja. Men vi skulle uppskatta jättemycket om ni går in på YouTube, coachj.se och prenumererar, likar och gärna sprid såklart. Om, om ni tycker att det är bra. Och Instagram finns vi också på, coachj.se. Och ja, det är väl de vi marknadsför just nu. Vi kommer på Spotify. Vi har TikTok, vi har Twitter. Jag har reggat allting. Ja, allting finns. Men vi är bara två och det här är liksom... En och en halv. För du gör ju ditt på dagarna. Ja, där. Det är sant. Ja. Och sen ska vi, har vi massa andra projekt som där med tröjorna, med Louis. Ja. Och Louis Marti, för er som inte vet om Louis är. Louis Marti är en serieentreprenör. Han gör sina egna tv-serier. Han är skådespelare. Han är med i Tunna blå linjen. Några filmer, har en egen serie han håller på att producera om senar någonting, typ lite senarkultur och hans uppväxt. För de som är PK kallas det romer. Ah, okej, okay. Whatever. Samtal med Coach J är ett innovativt och nytänkande radioprogram där du är gästen.